ProBike, House of Brands. I Arlöv utanför Malmö hittar ni ProBike. Detta är vår sjätte butik som öppnades 2014. Sedan dess har vi etablerat oss som en av Sydsveriges mest välsorterade MC-butiker. Vår kunniga personal och professionella certifierade verkstad erbjuder er den hjälp och råd ni kan tänkas behöva. I vårt breda utbud finner ni märken som till exempel Harley Davidson, BMW, Aprilia och Vespa. Så kom in och provkör din nya favorit. Vår demoflotta innehåller minst 25 fordon, så det finns många att välja av. Vi har även kläder från till exempel Harley Davidson, BMW, Jofama, Halvarsson med flera. Hjälmar, skor, handskar och många andra tillbehör har vi också, som gör din åktur komplett. Mer om oss finns på vår hemsida och på Facebook. Välkommen in till ProBike.